Hej, jag heter Martin Karlberg och jag ska ge er en liten föreläsning om akademiskt skrivande. Jag kommer också gå igenom vissa delar av hur man refererar och citerar enligt APA 7. Ja, det viktigaste då med akademiskt skrivande, det är att man förstår att det handlar inte om att skriva så krångligt som möjligt, utan det handlar om att försöka förklara ibland krångliga tankar fast med enkla ord. Så akademiskt skrivande handlar inte om att man försöker sådär finta bort läsaren genom krångligt språk, utan akademiskt skrivande handlar om att man försöker att få läsaren att ibland förstå väldigt krångliga saker genom att man försöker skriva så tydligt och enkelt som möjligt. Så akademiskt skrivande kännetecknas av att man använder relevanta begrepp. Man använder de begrepp som exempelvis står i kurslitteraturen för att svara på frågor eller för att skriva tentasvar eller till exempel om man ska lämna in en form av skriftlig inlämningsuppgift. Då använder man relevanta begrepp. Sen så skriver man så enkelt och otvetydigt som möjligt. Och otvetydigt betyder då att man försöker skriva på ett sätt som gör att texten inte kan missuppfattas. Sen så tänker man på att man försöker skriva för sin målgrupp. När man skriver en inlämningsuppgift eller tenta, då är det klart, då är målgruppen läraren på kursen. Och då kan man till exempel som student förutsätta att läraren har läst kurslitteraturen och att man har samma begreppsapparat. Skriver man en annan typ av text, typ en akademisk artikel eller liknande, ja, då tänker man ju kanske på ett litet annat sätt och försöker anpassa texten utifrån den tänkta målgruppen. Slutligen, en viktig sak. Det är att man korrekturläser sin text. Och korrekturläsning kan ju låta tråkigt, men alltså att vara noggrann med stavning, meningsbyggnad och så vidare, det handlar ju om att ge läsaren en möjlighet att koncentrera sig på innehållet istället för formen. För det är givetvis störande för läsaren ifall saker och ting är felstavade eller ifall man har konstig meningsbyggnad, och då fastnar man i textens form istället för innehållet. Så att när du ska lämna in en inlämningsuppgift, då ser du till att den är rättstavad och att meningsbyggnaden är korrekt. När du svarar på tentafrågor så är det givetvis lite annorlunda. Där ska du givetvis fokusera mycket på innehållet och svara så utförligt som möjligt. Och meningsbyggnad och stavning är inte lika viktigt på en tenta, för att då är du under tidspress och då fokuserar du kanske mer på vad du vill säga i dina svar än hur du formulerar dem. Nu lämnar vi det här lite med hur man skriver akademiskt och tittar mer specifikt på hur man citerar och refererar. Och till vår hjälp har vi då en referensguide som heter APA 7. APA står för American Psychological Association, och 7 betyder helt enkelt att det här är version 7 av deras referensguide, alltså där de talar om hur man citerar och refererar. APA är en variant av den så kallade Harvard-varianten för referenshantering, och det följer ett så kallat författare-datumsystem, så att man skriver vilken författare det är och sen vilket år publikationen har kommit. Om vi då tittar på hur man kan använda APA i Sverige, ja, då finns det tyvärr då vissa begränsningar. Väldigt mycket text av APA, men vi får tänka på att det är en amerikansk text, så att i APA så skriver man till exempel inte hur man refererar till svenska myndigheters texter. Så att om du nu skulle få för dig att referera till skollagen eller läroplanen eller någonting, ja, då får du kolla upp hur man hanterar den typen av referenser, för det är inte säkert det beskrivs i APA. Däremot så täcker APA det mesta annat. Det täcker hur man refererar till artiklar, böcker, dokument, konferensinlägg och så vidare. Vi kommer inte att gå igenom allting, det skulle ta alldeles för lång tid, utan vi kommer titta på några exempel. Och förhoppningen jag har är att du ska förstå också hur viktigt det är att man faktiskt tittar på de här exemplen och att man är väldigt noggrann.
Om vi börjar med citat så kan man ju tänka så. Är det viktigt att räkna hur många ord det finns i ett citat? Svar ja. För om citatet är mindre än 40 ord så citerar du i löpande text. Då använder du citationstecken. Så du har inte något indrag, du har inte mindre text, du har inte kursivering eller något liknande om du har mindre än 40 ord. Då räknas det som ett citat i löpande text. Däremot om du har 40 ord eller fler, då ska du hantera texten på ett annat sätt. Då ska du ha ett indrag, du ska... Du säger att du ska ha i texten en referens som visar varifrån det här citatet kommer. Här ser ni exemplet längst ner. Andersson 2015. Då förstår man, okej, den här texten kommer från boken av Andersson som är skriven eller publicerad 2015. Och sen avslutas citatet med sidan 154. Och det här gäller både blockcitat och citat i löpande text. Att man anger vilken sida som citatet är hämtat ifrån. Det gäller alltid vid citat. Om vi då tittar på hur man kan referera med hjälp av APA, så gör vi det enklaste först. Vi börjar titta på hur refererar man till böcker om det är en till två författare. Ja, i referenslistan så kan det till exempel stå så här. Eilertsson G 2019. Statistik för hälsovetenskaperna, tredje upplagan, studentlitteratur. Och kolla nu på noggrannheten, för det ska vara Eilertsson, kommatecken, mellanslag, initialen för förnamnet, punkt, mellanslag. Parentes, årtal, slutparentes, punkt, mellanslag. Kursiverad titel på boken. Ingen punkt, men ett mellanslag. Parentes, tredje upplagan. Och uppl... avslutas med en punkt eftersom det är förkortning, slutparentes och sen kommer en punkt. Och sen kommer förlaget, studentlitteratur, punkt. Titeln på boken är kursiverad, ingenting annat är kursiverad. Ingenting i fet stil. Notera också då att i den nya versionen av APA så anger man inte förlagsort. Annars skulle det såklart stått att det här... att den här boken var utgiven i Lund, men det gör man alltså inte längre. Man struntar numera i förlagsorten. Det räcker att förlaget står. Och då tittar vi på hur det ser ut ifall det är två författare till boken. Ja, här har vi en bok av Aldskogius och Rydqvist. Då ser ni att först kommer Aldskogius, kommatecken, mellanslag, H, punkt, kommatecken. Och sen och-tecken. En så kallad ampersand. Ampersand är omgivet av mellanslag. Sen kommer Rydqvist, kommatecken, mellanslag, B, punkt, mellanslag och så vidare. Lägg märke till, något som är lätt att glömma här, det är kommatecknet efter H. Aldskogius initial H där ska vara H och sen en punkt. Eftersom punkten betyder att det är en förkortning. Och sen ett kommatecken. Och det här har att göra med att det är en amerikansk standard där man kan säga att man använder kommatecken lite mer generöst än vad vi gör i Sverige. Men man ser till att ha ett kommatecken även där. När man sedan hanterar de här referenserna i löpande text så kan ni se till exempel att Eilertsson, man kanske vill referera till Eilertsson, ett påstående kommer från Eilertsson. Då avslutar man kanske meningen till exempel. Det finns många goda skäl att arbeta med ledarskap i klassrummet. Och sen kommer parentesen, Eilertsson 2019, punkt. Om Aldskogius och Rydqvist påstår någonting, ja då ser man ju till att klämma in den här referensen i slutet av meningen. Så påståendet kommer först, sen kommer referensen. Lägg märke till att inom parentes så är det Aldskogius och tecken Rydqvist. Inga punkter. Och inga kommatecken, eftersom det bara är två författare. Om de nu nämns i en mening så kan man till exempel göra på det här sättet. Och då kollar vi längst ner. I Eilertsson, så parentesen 2019, framkommer att bla bla bla. Då ser ni Eilertsson och sen parentes 2019. Och sen så kan ni då se enligt Aldskogius och Rydqvist.
inom parentes 2018, är ledarskap i klassrummet en av de viktigaste och så vidare. Lägg märke till att här finns det inte ett och-tecken, utan här står det och. Så det och-tecknet, det används i referenslistan längst bak i din text. Det används inom parentes, men det används inte utanför parentes. Så om författaren nämns i en mening längst ner, enligt Alskogius och Rydqvist, där ska det inte vara och-tecken. Tycker ni att det är petigt? Ja, det är det. Men det är ju såklart för att det ska bli enklare för alla. Om det är 3-20 författare, för det händer ju också ibland, så hanterar man det på ett litet annat sätt. Man skriver upp samtliga i listan. Ni ser här har vi Kirkvold, Brodkorb och så vidare. Man skriver upp allas efternamn, kommatecken, initial, punkt, eftersom det är en förkortning, kommatecken, mellanslag. Sen kommer nästa efternamn, Brodkorb, kommatecken, mellanslag, K, punkt, eftersom det är en förkortning, och ett kommatecken, och så vidare. Och sen har man ett och-tecken innan den sista, författaren. Och nu står det och Hyland Randhoff. Låt inte lura er, Hyland är inte ett förnamn, utan Hyland Randhoff är ett dubbelt efternamn. Och sen kommer ju, initialen A. Okej, okay, och sen har vi årtalet, geriatrisk omvårdnad, god omsorg, bla bla bla, andra upplagan, Liber, ingen förlagsord. Samma sak med den här Knopik och Niederhiser och så vidare. Man räknar upp alla författare, man ser till att ha kommatecken, punkter och mellanslag på rätt plats eftersom det är viktigt. I löpande text så märkte ni nu att nu i löpande text så skriver man inte ut Kirkevold, Brodkorb, Bolinde, Palmer, Olsson och så vidare. Utan man skriver, så fort det är tre författare eller fler, så skriver man Kirkevold et al. 2018. Så om man först kommer man med påstående och sen så ska man visa varifrån man har hämtat det, så kommer till exempel Kirkevold et al. 2018. Man skriver bara ut den första författaren och det är såklart för att spara plats. Och det gör man om det är tre författare eller fler. Lägg märke till då att ett all, det betyder med fler, latin för ett alia. Ett all följs av en punkt och sen kommer ett kommatecken, mellanslag och årtal. Det finns de som drar dit en kursivering av ett all, men det är, sånt håller vi inte på med. Utan ett all ska inte vara kursiverat. Om det då nämns utanför en parentes i en mening, och tittar vi längst ner, så ser vi att det står så här. Kirkevold et al. 2018 beskriver att. Och då står ett all med en punkt efter, men eftersom årtalet kommer inom parentes, så behöver man inte skilja namnet från årtalet med hjälp av ett kommatecken. Det är bara när namn och årtal finns inom samma parentes som man drar dit ett kommatecken. Om namnet finns utanför parentesen, då har man inte ett kommatecken efter ett all. Då skriver man bara ett all, punkt. Okej, vi går vidare och så tittar vi lite på hur gör man när man har en redaktör då. Jo, då skriver man upp redaktörerna. Här har vi två redaktörer, Kjell och Gillen högst upp. Och så skriver man då red inom parentes. Redaktör. Och eftersom det är förkortning så är det en punkt. Så Kjell, Gillen, eller Gillen, red. Och sen är det som vanligt 2019 och så vidare. Om det nu är som så att du ska referera till ett kapitel i en bok som är refererad, ja, då är det mer komplicerat och då följer du den länken som finns på studien. På samma sätt här, om du kommer med ett påstående som du vill styrka med Kjell och Gillen, så skriver du Kjell och Gillen 2019 i slutet av meningen, inom parentes. Om det nu är som så att du har ett flertal redaktörer, som i det andra exempel, Svedeberg, Svensson och Kinderberg, ja, då skriver du såklart inte ut alla eftersom de är tre eller fler, utan då skriver du istället Svedeberg ett all, punkt, kommatecken,
kommatecknet eftersom namnet och årtalet finns inom samma parentes. Slutligen, om de nämns i en mening så skriver man då Kjell och Gillen, inget och-tecken eftersom det är utanför parentes. Kjell och Gillen 2019 redogör för. Svederberg 2001 beskriver. Där behöver man alltså inte skriva ut ett all. Vi går vidare till tidskriftsartiklar, eller det man kallar för artiklar, med en till två författare. Följer samma princip, efternamn följt av initial för förnamn, årtal. Sen kommer namnet på artikeln, vad den heter. Och sen kommer tidskriftens namn, och tidskriftens namn är kursiverad. I det första exemplet då, socialmedicinsk tidskrift är kursiverat. Sen kommer ett kommatecken och sen kommer volymen, det vill säga årtalet. Alltså inte vilket år den ges ut, utan det här är det 96:e året som den här tidskriften kommer ut. Och 96 är också kursiverat. Sen kommer utgåvan inom parentes. Det betyder att det 96:e året som den här tidskriften kom ut, den första utgåvan för året, där finns den här texten. Och nu kan man säga att det krångligaste med referenshantering är just här. Att titeln på tidskriften är kursiverad. Volymen 96 är kursiverad. Sen kommer en parentes utan mellanslag. Så 96 följs direkt av parentesen 1. Slutparentes, kommatecken, mellanslag. Och sen kommer sidorna. Så tänk nu på att tidskriftens namn är kursiverat, volymen kursiverad, inte utgåvan. I det andra exemplet här nedan så ser ni då att här finns ett så här DOI-nummer. Och om man har DOI-nummer så anger man det sista av allt i referensen. I löpande text så gör man som tidigare. Är det två författare, Smith och Clater till exempel, ja, då använder man ett och-tecken. Eftersom det är inom parentes så är det ett och-tecken. Längst ner så ser vi då Smith och Clayton 2012 argumenterar för att. Där använder vi inte och-tecken eftersom namnen är utanför parentes. Ja, nu börjar vi närma oss slutet av den här ganska detaljerade beskrivningen av hur man kan använda mellanslag, kommatecken och punkter för att skriva vettiga referenser. Om man har 3-20 referenser så skriver man referenserna, men man skriver givetvis ett all när man använder dem i löpande text eller om man nämner sin mening. Så man ser till att försöka hushålla med tecknen här. I referenslistan ser ni överst så ser ni Tandläkartidningen. Det är titeln, eller det är själva tidskriftens namn. Titeln på artikeln, det man skriver om, heter synovial kondomatos i käkleden. Jag har inte läst den. Det är inte kursiverat. Tandläkartidningen är kursiverat. Volymen är kursiverad. Utgåvan är inte kursiverad. Och sen sidorna. Så att det är egentligen inte mycket svårare än att man håller ordning på mellanslag, kommatecken, punkter och vad som ska vara kursiverat och inte. Boktitlar är kursiverade. Tidskrifternas namn är kursiverade, inte artikelns namn. Ja, längst ner då så ser ni hur man kan referera i löpande text, bara parentes och om författarna nämns i mening. Och det här följer samma princip som tidigare. Inga och-tecken mellan namn om de är utanför parentes. Man skriver ett all utan kommatecken om namnet och årtalet inte finns inom samma parentes. Ser ni längst ner här. Ja, det här var ju en ganska så detaljerad, kanske lite petig föreläsning om hur man citerar och refererar enligt APA och hur man skriver akademiskt. Hoppas att du kan ha nytta av den. Det är en
liten introduktion kan man säga till APA. Mycket, mycket mer information finns på Karolinska institutets hemsida. Och du ser länken här och länken finns också på studion. Lycka till med ditt skrivande och stöter du på svårigheter, fråga en kompis, läs på länken och fråga mig.